Välkommen till Djurgården på riktigt nu när du är på plats. Tack så mycket. Du, hur ska det bli här nu och köra försäsongen med Djurgården? Det ska bli riktigt kul. Vi har fått reda lite grann på hur säsongen ska se ut och sådär. Och det känns jättebra. Skiljer det sig något mot vad du är van vid? Ja, det gör det väl. Framförallt som förra året när jag var i Karlskoga så skiljer det sig ganska mycket. Ja, vilka stora grejer tycker du är som kanske är annorlunda? Nej, men framförallt så är det ju mycket större förutsättningar och ja, mycket proffsare. Ja, man tittar på Karlskogen då, man pratar om att det inte finns inte så stora möjligheter. Just det finns inte så mycket pengar där, men få fram ganska många bra spelare. Vad tycker du är som har gjort det? Ja, nej, de gör ett fantastiskt bra jobb. Det är ganska sjukt egentligen att de kan vara så bra varje år. Men det är lite mer, alltså, de är sitt gäng, sin håla där, men de gör det bra. Vad tar du med dig hit och därifrån? Någonting som du fick med dig? Ja, framförallt så blev det mycket bättre i egen zon, lite mer rejälare och sådär. Det är väl den största skillnaden. Och den fysiska biten då, vad vill du förbättra mest i Djurgården? Framförallt styrkan. Behöver bli lite större och starkare. Det är väl det mesta jag vill förbättra. Hur har spelet fungerat ute i sarghörnen och så? Har du känt av det eller känner du bara att nu vill du upp ett snäpp till SHL? Är lite både och. Det är klart att jag har känt av det lite grann att jag har varit lite liten och sådär, men nu är det ett snäpp till och jag behöver bli ännu större och starkare. Sen har du väl lite smartness också som klarar ur sarghörnen ibland? Ja, förhoppningsvis. Du har fått beskriva det lite tidigare som spelare. Om du skulle göra det igen? Då skulle jag väl säga samma sak. Att jag är en spelare, en center som tycker om att ha mycket puck. Kommer med fart, fördela, få tillbaka. Bidra med mycket fart. Vad gick mest framåt i din karriär förra säsongen? Det var väl att jag blev mycket starkare och rejälare i egen zon. Det är ganska stor skillnad att komma från J20 och komma upp i seniorhockeyn. Det är väl det som är den viktigaste biten. Och nu börjar försäsongen på allvar. Då. Men ni kör faktiskt ispass här direkt. Hur är du van vid det? Nej, det är jag inte. Jag var hockeyskola där. Jag var liten i juni, juli där. Men det var ett tag sedan. Positivt eller vad känner du? Ja, det är alltid skitkul att vara på is, så det klagar vi inte på.